gamla Älvsborgs fästning låg vid Klippan, men den dömdes ut efter ännu en dansk belägring. Och för att försvara staden byggdes en ny borg 1677 ute i Älvinloppet på Kyrkogårdsholmen, och den fick namnet Nya Älvsborg. Sveriges stormaktstid var över i och med skottet på Karl XII 1718, och nu ville grannländerna ge igen och ta tillbaka. Den stilige danska amiralen Peder Tordenskjöld segrade mot Göteborg längs den svenska västkusten efter att han intagit Karlstens fästning i Marstrand. Aspholmarna mellan Älvsborgs fästning och Hisingen var akilleshälen för beskjutning. Fästningen besköts från tre håll och staden var hotad. Men till slut kom Georg Bogislaw Stell von Holstein till undsättning via Hisingen med kanoner i ryggen på danskarna. Och det blev ett talesätt för Johan Lillis uthållighet. De danske plockar inga svenska liljer. Sen användes Nya Älvsborg mera till fängelse, mer förvar än försvar. Det fanns mer än en poäng med att ha fångar på fästningarna. Dels var ju fängelserna redan överfyllda och nu fick man ju gratis upprustning och arbetskraft till produktion som gick direkt in till statskassan. Fängelsekommandanten Gustav Krok, han gjorde allt på tok. Han var 32 år och basade över 100 fångar. Han tog sin uppgift på största allvar och med nya idéer om fångvården som blev lite fel. Redan när han skulle installeras och hålla sitt förmaningstal började han med God morgon, kamrater! Varvid hans adjutant drog honom åt sidan med Nej, herr kommandant, det är inga kamrater. Gustav tog ny sats och sa God morgon, medborgare! Nej! Inte medborgare, det är brottslingar! Varvid Gustav Krok och nio tog sats God morgon, medbrottslingar! En vintermorgon blev kommandanten tvungen att besöka Göteborg i ett brådskande ärende, men var så orolig att isen inte skulle hålla. Så han kommenderade fram fyra man att bära honom till Hisingen i sin favoritfåtölj. Gustav var ingen siffrornas man. Han startade till exempel skotillverkning bland fångarna. Men skorna såldes ju för mindre än vad materialet kostade. Ja, men det är mängden som gör det! Han fick aldrig ihop det riktigt. Och hans räknande fick ett tragiskt slut när han gick i borgen och inte kunde betala. Så han själv hamnade i häktet. Från borgen till borgen. 1869 upphörde Nya Älvsborg som fästning. Den intogs aldrig av främmande makt.